Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag ska vi kolla på en rejäl pjäs. Det är den japanska Silky Nata 240. Det är ju en rejäl kniv så att säga som brukar saluföras som en japansk handyxa. Men Nata, det betyder ju faktiskt machete på japanska. Så jag skulle nog snarare säga att det är en rejäl kniv än en yxa. Även om det här kanske är den traditionella handyxformen i Japan. Det vet jag inte så mycket om. Så för mig är det i alla fall en rejäl kniv. Och storleken på den är ju totalt 42,5 cm. Varav bladet då är 24,5 cm. Och 240 kommer väl egentligen från bladlängden, så 240 mm ungefär då. Vikten ligger på 660 gram utan slida. Så det är en ganska rejäl och tung pjäs. Med slida kommer den upp i runt 800 gram tror jag, så nästan 1 kilo. Så det är ju något att släpa omkring på om man säger så. Natan finns ju i lite olika storlekar. I Sverige tror jag bara sett den här största som är 240 cm långt blad. Eller 240 mm snarare. Och kanske 180 mm versionen. Men det är väl 240 som är den vanliga så att säga. Den finns både med kilslipat blad, alltså bara med en slipning på ena sidan av väggen så att säga. Och med en mer vanlig dubbelslipad variant. Och det här är den dubbelslipade varianten. Främst är den väl tänkt som en rejäl träarbetningskniv då. Och som sagt, den kallas ofta för yxa och det finns väl en anledning till det så att säga. Det är en rejäl chopper så att säga. Den går ju som synes alldeles utmärkt att klyva med som en yxa. Men ibland kanske man vill batonera lite också. Med frusna batonger.
Se om den här håller bättre. Ja, det var ingen höjda träd här kanske. Ganska fruset. Men rent generellt så är den kanske inte superhöjdare för att batonera med, men funkar naturligtvis. Men bättre på att klyva som nyxa. Bladet är ganska tjockt, 5 mm. Och det ger ju en rejäl tyngd i det här stora, kraftiga bladet. Den är även lite böjd här, vilket ger att man får lite mer svung när man använder den då som yxa. Eller handtaget går även att ta av om man nu skulle behöva byta det, om man slår sönder det eller någonting. Det är ju så här mjukt gummi, men går enkelt att ta av och hyfsat enkelt att sätta på. Funkar bättre på det här icke frusna träet. Det är lite småklumpig, men inte jättelätt hanterlig, men visst funkar det att tälja lite köls hyfsat med den i alla fall. De blir inte superfina de här heller, men helt okej. Jag bryter in det här med lite storleksjämförelse med Tervets Grama, som den är ju ganska lik. Den är ju lite större än Skraman, framförallt så är den tjockare i bladet. Den har även ett längre blad, men den slipade längden är lika lång, 240 mm. Funkar riktigt bra till träbearbetning i stort, tycker jag. Ska man ge sig på att laga mat med den här, då kanske man ska tänka om. Den är väl ingen höjdare alls för det, om man säger så. Så då krävs det nästan att man har har med sig en annan liten kniv kanske. Det är klart att det går ju att laga mat med den, men det är inget jag rekommenderar. Utan det här är en träarbetare. När det kommer till tändstål så funkar den uppenbarligen. Man får dock ta i ganska rejält för att få gnistorna, och den är ganska stor och klumpig, så det vill ju till att hålla så här för att få det att funka. Som sagt, veden går utmärkt att fixa med natan. Maten får man hitta på något annat.
när det kommer till slidan så är det en ganska rejäl sak i plast och aluminium. Har en rejäl bältesloop som går över ett så här tjockt bälte. Lätt. Eller lätt ska jag inte säga, för det var ganska stora problem att få det över spännet så att säga. Men det är lite gummiaktigt där så det sviktar lite, men det går i alla fall. Har även en liten knapp här då för att fästa. Den sitter ju... Man kan ju ta den från själva fästet här då. Vilket är ganska praktiskt om man vill lägga ner den i en ryggsäck eller något. En så här vanlig plastflärp som knäpper i. Den sitter dock inte jättebra utan den här, så får ha lite koll på den. Ja, ligger och skramlar lite också. Men en ganska okej slida. Känns ju mer som en arbetsverktygsgrej än utegrej med tanke på slidan kanske. Men funkar okej. Slidan har ju rejäla dräneringshål. Bra för oss som bor i sånt klimat där det kan komma in snö och blöta och frysa. Silkinata är gjord i Japan och stålet är ett japanskt kolstål SKS 51. Som väl främst används till skärverktyg och verktyg som ska tåla hårda slag så att säga. Så det är väl ypperligt lämpat till den här sortens verktyg. Silke gör ju annars med sågar, men de kan uppenbarligen göra lite rejälare knivar också. På det stora hela är ju Silkinata 240 en riktigt trevlig kniv. Den är inte alls lika mångsidig som Varustelekas Skrama till exempel. Men när det kommer till träbearbetning och framförallt grövre träbearbetning så är det ju en riktig bäst. Ganska tung att släppa med sig, men lite kul att jobba med. Kanske inte rekommenderas för alla, men tycker man det är kul att gå ut i skogen och pyssla med ved så är det helt klart en bra kompanjon. Så till alla sådana ursäkta, rekommenderar jag den skarpt. Och med de orden så tackar jag för den här gången och hoppas att vi ses i skogen igen nästa gång. Tack och hej!